Vi har en ny elev i klassen. Välkommen. En del av er känner John redan. Och han har några problem med att fatta hur vi pysslar med här. Är det sant att Kim är ingen av den där tjejen nu tillsammans? Älskar den här. Men varför gjorde du det? Jag har fått in en namnlista från elevkåren. De vill att John byter skola. Det var fel att låta dig flytta hem igen. Tyst! Hur kändes det då? Jag kände inget.